Då gott folk, då talar vi om nästa fredag den 29 här i tvåan. På onsdag då trillar det ner en annan favorit. Varför gör du så? Jag vet inte, jag vill övergångsålder. Har ni inte sett Lasse Hallströms film Mitt liv som hund, så gör det. Gladare sig. Eller ser den igen. Kom igen då. Kom igen, kom igen. Hon måste få vara i fred nu. Hon kommer aldrig bli frisk annars, förstår du? Det handlar om en riktig överlevnadskonstnär. Jag skulle ha berättat allt, medan hon orkar. En ömsint och kärleksfull film, Mitt liv som hund, onsdag i tvåan. Den värmländske berättaren har han kallats, pratglade Carl-Jan Granqvist. Och idag när det har blivit dags för säsongens sista Mungo, då passar han också på att fylla 50 år. Och Mungo-redaktionen, de har faktiskt skrivit en hyllningsdikt som låter så här. Mungos munviga matador, Carl-Jan Granqvist med den välsmorda truten. Fyller denna fredag 50 år och vi sällar oss alla till hurraropstjuten. Hurra, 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 hurra! Hejsan, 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 hejsan. Mungon har talat igen. Hjärtligt välkomna till en ny omgång av Mungo-programmet där vi börjar med en bild och en rubrik och där vi inte har en aning om var vi slutar någonstans, därför att det här är programmet där våra munviga matadorer kan göra fullkomlig slarvsylta av den mest självklara logik och de mest uppenbara instruktioner om hur berättelsen bör berättas. Men det står dem fritt, fullständigt, för deras fantasi är inte min fantasi, kanske inte heller eran, men kul är det. Här är kvällens pratpanel. Det är Camilla Henemark, det är Carl-Jan Granqvist, det är Johan Wahlström och det är Marie Bergman. Innan vi börjar ska vi bara pröva att knapparna fungerar. Varsågod Camilla. Den fungerar. Den fungerar. Tyvärr. Den fungerar, Johan. Jajamensan. Nej, jag lurar dig. Den fungerar, okay. Naturligtvis. Ja, dagens första bild, dagens första ämne. Camilla Henemark. Ja, det är jag. Ja. Vi som älskade varann så mycket. Jag och min pojkvän älskar varandra väldigt mycket, men vi har väldigt problem med vårt samliv. Vi har det här att vi har väldigt svårt att umgås utan att fysiskt ge oss på varandra. Och vi har kommit på att man... Visserligen tycker jag det var oerhört intressant, men det har infanns ett antal tvekanden. Ja, min pojkvän är nog tacksam. All right, då har jag ingen tvekan om vad poängen och ordet ska gå för Carl-Jan. Har tryckt. Det är julskyltning på Svenskt Tenn i Stockholm. Det är nämligen Astrid Eriksson och hennes älskade designer Josef Frank. Man har tänkt att skapa en ny divan som ska kunna säljas till byggnadsstyrelsen till alla dessa generaldirektörer som oavbrutet ligger och tar igen sig mellan sammanträdena. Helt plötsligt hamnar Josef Frank under madrassen och där ställer sig Astrid och skriker: "Nej, Dagens Nyheter står utanför och tar fot." Så just nu, detta är inte bra för vår policy. Sen tar det aldrig slut på historien. Jag ville bara hjälpa dig lite så jag tryckte på knappen. Jag tycker att faktiskt att Carl-Jan kan få en stilpoäng för detta. Ja, absolut. Visst? Två tycker jag. Två stilpoäng. Ja, men då får han det och så ger vi den ena till dig. För nu tryckte jag på knappen. Du ska inte tro att du slipper så lätt undan, Johan. Du som alltid vill ha ordet. Nu har du det.
I vår släkt har vi alltid varit ovänner. Vi stod knappt ut med varann så vi... vi blev bekymrade helt enkelt över detta. Ja. Jag är också lite bekymrad, Johan. Och jag är lite bekymrad över hur det ska gå nu. Jag kan fortsätta. Du... ja, det är bara... ja, det är inte någonting mot vad jag är. Det är bara en sekund kvar, Marie. Det här är det svåraste som finns i det här programmet. Alltså att berätta en historia som egentligen tar en minut och bara berätta den på en sekund. Ja. Okej, okay. Klara, färdiga, gå. Det här är Toulouse-Lautrec och hans svart sjuka modell som skriker... Jag säger inte vad hon skriker. Nej, för det hinner du inte. Men det är om det var någon sorts taktik där att du väntade tills det bara var en sekund kvar för att få en liten billig poäng där. Självklart. Ja, ja, men list lönar sig. List kan faktiskt vara lönande i det här programmet. Carl Jan, ser du vad du föreställer? Nej. Nej, bra. Då ska jag hjälpa dig på traven. Rubriken är nämligen När drevet går. Det är en konferens med Relais Chateaus avdelning för gourmander nere i Venedig och man är lite orolig för att kanalens vatten ska stiga på Sankt Markusplatsen. Därför har man lagt ut landgångar. Och vad man nu egentligen hade tänkt att man skulle göra är en testning av såna här doggybags som man har alltså kockar från hela Europa som lagar mat och hundarna står på parad för att testa detta. Då går drevet. Där står nämligen en av de mera berömda kvinnliga kockarna, fru Öholm, Ann-Britt i mitten med en väska i vilken det finns älgkött ifrån Askersunds skogar. Och hunden vill inte alls smaka på Paul Bocuse underbara skapelser utan står där och sniffar på Ann-Britts handväska. Hjälp mig! Ja. Det är så obetalbart att se den här desperata blicken. Hjälp mig. Jag hjälpte dig där. Stilpoäng till Carl Jan. Och en nödhjälpspoäng till Camilla. Du kan få en samaritpoäng också. Ja. Räddade honom i nöden. Ja, Camilla Henemark. När drevet går. Detta är en mycket grym metod som just nu prövas i Holland på att jaga missbrukare. De tar helt enkelt de här hundarna som är speciellt framodlad ras, som jag nu inte kommer ihåg vad den heter. Men det är någon ny ras som de har tagit fram för att jaga missbrukarna. Marie, det är ett mönster som börjar upprepas i det här programmet. Det är en sekund kvar. Och du... Nej, det får hon inte. Och du har tryckt på knappen. Jag anar Arjan List. Jag tänker låta Camilla fortsätta. Va? Okay. Var inte det ett vist beslut, hörni? Att någon poäng får du inte. Ännu. Så de jagar helt enkelt knarkarna och biter dem i händerna. Ja, okay. Är det därför de har dem i fickorna? Ja, yes, är det därför de har dem i fickorna? Då förstår jag. Ja, och du får en poäng i alla fall. Tycker jag. Nej, inte du. Nej. Hon. Jag tittar på dig bara för att luras. Ja. Nu kommer specialgrenen, nämligen detta har hänt. Och det är Johan Wahlström som på ett nöjaktigt sätt ska förklara vad är det egentligen som har hänt här, Johan. Min fru och jag bestämde att vi skulle paddla tillsammans en sommar. Hon gav mig omedelbart på båten för att hon tyckte att jag var så otrevlig när jag slaskade omkring min paddel. Så jag blev ensam och övergiven med våra kanoter på stranden. Ja, det var förskräckligt. Jag stod jag bara. Det var förskräckligt. Vad ensam du plötsligt kände dig här också. Ja, alltså det var med viss tvekan. Jag tryckte på knappen för då insåg jag att jag rast måste ta över i historien. Men en viss tvekan tycker jag ändå det var. Kanske Marie var lite sugen också där. Ja, jag var verkligen sugen. Men du får kanske chansen igen. Det verkar som om Carl-Jan redan tvekar inför att berätta. Vad är det egentligen som har hänt? Detta har hänt. Det är den venetianska festivalen som ska gå av stapeln i Kumla.
Man hade samlats för att ha gondoljärerna och dra sina gondoler efter sig. Det är inget bra turistprojekt. Det kommer inga att titta på en hel. Tanken var att Willard Nilsson, som är fängelsedirektör på Kumlaanstalten, skulle göra ett drag för att göra en mer positiv. Jag tycker jag med. Man ska gärna bli kyrka av vad det är för festival. Tillåt dig, Marie, för jag tror egentligen att du var först. Ja, men det är helt okej. Vi parlamenterar inte längre. Okej, varsågod Camilla, nu får du fortsätta berättelsen. Som sagt, det här är en festival. Men den är i Villa Basso, du vet, där de lagar så fantastisk paella. Tvekan, tycker jag. Men nu var du njög, du. Ja, jag vet, men det var tvekan. Ja, han håller sig väldigt strikt till reglerna här, Johan. Han har suttit och ryckt i kopplet hemskt länge. Så nu får vi se vad som kommer ur den här berättelsen. Det var på Gegersbroda. Alla Jarl Kulles hästar hade sprungit bort. De hade sprungit ut på en ö och samlats i en stor flock där de stod och gnäggade hånfullt mot stackars Jarl. Han frågade om jag ville hjälpa honom att paddla över till ön och samla ihop lite kottar som brukar ligga där på stranden. Det är oerhört. Men visst tvekan. Ja, vi har Marie. Nu så. Skulle du paddla eller skulle du simma? Skulle du prata eller skulle du köpa? Nu ska jag prata. Varsågod. Jag hade länge önskat mig en kamel i födelsedagspresent och min man köpte mig en sådan för att han tyckte att jag skulle kunna rida på vågorna i denna kanot som jag döpte till kamel. Och vi... Nej, nu ska jag sluta. Alltså jag tycker att det är tur för dig, Marie, att minuten var slut. Du hade kanske kommit till saken så småningom. Jo, men jag var på väg där. En fantastisk... Ja, ge henne lite stöd, hörrni, va? Hon har ändå... Ja. Ja. Vi får se här om vi får lite ordning på datorerna och lite mer disciplin på knapparna i nästa omgång. Jag ska ta och titta här vad det är för grej som kommer fram. Ja, just det. Den här märkliga bilden har den oerhört märkliga rubriken. Vad var det jag sa? Marie Bergman, varsågod. Jag var min kille Tompa. Han körde buss på Lidingö på den tiden. Han hade ett punkband som hette Sex Pilsner som man brukar lira med. Och han hade envisats med att en dag göra stage dive. Och precis just den här lördagen som det handlade om så hade han bara slängt sig ut i publikhavet. Men det fanns ingen där. Ingen tog emot honom så han stod på näsan. Och sen när han kom till jobbet så kallade alla honom för Michael Jackson. Och det var verkligen ett traumatiskt... tack. Ja, Carl-Jan. Du frälste henne. Vad var texten, hörde du? Vad var det jag sa? Ja, det var det jag tänkte. Och det var det vi satt och tänkte allihop. Okej, Carl-Jan. Jag tror att jag har gett dig en poäng i protokollet och du har 26 sekunder på dig. Det här är en brandsoldat i Grythyttan och det har utförts ett kattdrama, nämligen det är sommaren 1995. Följande episod gick av stoppen. Det är Tully Heimdals barnbarn, den utomordentligt duktiga vinerbrödsbakerskans sonson som har en katt som han älskar mer än någonting annat. Det är så att slaktar Svenssons barnbarn tycker att den här katten urinerar oerhört mycket. Förlåt mig, men det var mycket katter och annat och el, men jag fortfarande kopplar inte riktigt till bilden här. Ja, han är riven av en katt över näsan. Alltså, brandsoldaten, men dramat får lösas upp, tycker jag. Dramat får lösas upp på ett annat sätt. Jag är ju tvungen att ge dig lite övertid här, för det är inte så mycket kvar. Va? Men, Camilla, ska vi se nu då om du kan få ihop det här med den underliga rubriken. Vad var det jag sa? Länge har ryktet gått om att näsoperationer är väldigt farligt. Men tror ni att min kompis Bert lyssnade? Nej. Han gjorde helt enkelt Michael Jackson. Det bara, vad var det jag sa? Så blev det sådär. Ja. Ja, det blev jättekonstigt. Alltså. Nej. Och det hela taget. Ja, men det var väldigt konstigt. Ja, det var väldigt konstigt. Jag tar bort en poäng från mig själv i det här, för att jag utsatt er för det där. Ja, det gör jag faktiskt. Och så får Camilla en här för att hon...
jobba så hårt på slut. Jag förstår inte vad det var som hände egentligen. Men vi tar oförtrutet och går vidare till nästa bild. Här har vi en intressant situation. Jag tycker att det ser ut som om Johan är oerhört sugen på att berätta om det här. Visst är det så? Plötsligt hände något mycket oväntat. Jag har 5 stycken fastrar som är väldigt lika varandra. De är nämligen enäggstvillingar. De uppför sig precis likadant. Det är bara det att faster Alma är lite tokig och tror att hon är Karl den 12:e. Det är hon som pekar där på bilden. Plötsligt en dag när de satt i Sandhamnsområdet och tittade ut. Jag tyckte det var en viss tvekan som du längtade efter din knapptryckning. Karl, jag lurade länge i strandkanten och han tryckte och fick en liten poäng för det och får fortsätta berätta om vad som hände egentligen. Plötsligt hände något mycket oväntat, Karl Jan. Ja, det här är en återsamling av modellerna för Kröjers måning vid stranden vid Skagen. De har inte träffats på oändligt många år. De sitter och diskuterar hur det var att stå vid hunden och stirra ut över sundet. Och då säger plötsligt den ena damen: minns ni Pettersson Bergers hustru som höll på i vassen där så in i bomben? Ja, säger allihopa. Och då dyker helt plötsligt Sivert Öholm upp. Och så är det så bra att ni är samlade. Jag skulle verkligen vilja höra hur det var med Oskar Berg och alla de andra. Björk hette han för övrigt. Och de andra, hade ni lite prassel allihopa med dem? Det var de andra och de andra. Ja. Många av de andra där. Ja, men... Jo, det tycker jag. Nej, men vad säger ni? Vill vi inte veta hur det gick med Sivert och de andra? Vad gjorde Sivert där? Jag är inte så säker på att ni vill veta. Jag trodde han var... Jag trodde faktiskt att han var pappaledig. Alltså. Carl Jan, du får fortsätta. Du får ingen bonuspoäng för det här, va? Men för att protesten var väl egentligen rättmätig. Men det är bara 7 sekunder kvar. De kan inte du göra någonting med ändå. Du får Carl Jan fortsätta. Jag föreslår att ni följer med mig till ett program. Vi ska diskutera Sveriges handväskförening. Jag tycker ni bör ingå i det. Jaha, tack så mycket för den berättelsen då. Kanske Johan borde fått fortsätta. Vi tar en annan bild. Ja. Hur hänger det här ihop? Och då, förstår ni, så gäller det att på något sätt få ihop 3 stycken saker som inte alls hör samman i en och samma berättelse. Tidsrymden är lika lång, 1 minut. Och Karl Jan ska försöka få in de här 3 sakerna i berättelsen. Det är ett snälltåg, en lutfisk och en löständer. Snälltåg, lutfisk, löständer, 1 minut, varsågod. Den oerhört imposanta gamle prosten Jonsson från Närkes Knista är på väg från Stockholm i snälltåg. Han sitter där tillsammans med en av sina gamla medarbetare från Ersta diakonisanstalt. Han har talfel och stammar oavbrutet och är närsynt, till likadan löständer. Då kommer man på att han vill gå in i restaurangvagnen och det är juletid och då serveras det helt plötsligt lutfisk. Prosten säger: oj, herrans fruktan, och där är lite bröst. Sån underbar rätt, den påminner mig om den katolska tiden i Sverige. Han glömmer tid och rum och helt plötsligt så kommer en servitris och serverar honom med knäckbakelse, vilket han älskar, stoppar den rakt in i munnen och glömmer att han har protesen där. Allt fastnar, han kan inte säga ett ljud. Han får upp en nästup, reser sig, rusar bort och där sitter diakonissan övergiven alldeles ensam. Hon har ingen aning om vad det är som pågår på toaletten. Ja. Jag insåg efter en stund att det var ingen idé att hålla handen på knappen. Det var bara att hänga på. Nej, alltså, det här är någonting som förekommer, men som förekommer ganska sällan i den här programserien. Nämligen att någon lyckas hålla låda en hel minut utan att bli avbruten. Och det ger 2 stycken poäng. Och Karl Jan fick dem. Jag tycker att han är värd en extra applåd för det. Ja, Camilla. Det här är din disciplin. Om blickar kunde döda. Den här bilden är från en audition på Dramaten då de skulle sätta upp en föreställning som hette När döden kommer till Blåmåla.
Det skänkte du nästan bort alltså. Döden kommer till blommorna. Jag säger ingenting. Nej, du säger ingenting. Inte förrän jag ger dig en poäng och ordet. För jag förstår varför du tryckte, Johan. 50 sekunder är dina. Det är mycket riktigt på Dramaten. Ingmar Bergman ska sätta upp Lite i hatten med Max von Sydow i huvudrollen. Han fick något skräp. Det tycker jag inte ska... Ja, jag hoppas. Vad hoppas du? Att det inte var någon som var i hatten. Nej, det var någonting som var i halsen. Och jag tycker att sådana rent, vad ska vi säga, fysiska händelser. Måste man ha över en scen? Så, lite över, ja, tycker jag. Så att Johan får faktiskt fortsätta sin berättelse här. Han fick ju nästan inte en chans, va? Varsågod, Johan. Det som var tråkigt var att en påkläderska kallad Värmlands Anna, hon kom från Grythyttan, hette egentligen Kristina, hatade fullständigt Max von Sydow. Och han sa till henne en dag att Kristina, jag tyger det inte, sa han till henne, för att hon var så otroligt elak mot honom. Om blickar kunde döda, vråla hon. Och plötsligt försvann Max von Sydow. Det enda vi ser här, det är rocken och hatten som var kvar. Långt ner från källaren hörde man: ta bort henne för djävulen, ta bort henne. Jag upplevde det. Det var jävligt bra. Det var ju bra, ja. Det var ju egentligen ett stilgrepp, men det var ju en sån solklar upprepning att Carl-Jan högg direkt. Det kan ju också vara ett uttryck. Finns det vissa människor som vill ta bort eller ta bort det? Ja, men då är det två uttryck. Ja, ja. Carl-Jan har fått en poäng och han har fått ordet igen, den rackaren. Provincialläkaren von Schultz är kallad hem till den gamla stationsmästaren von Holst. Hans hustru är inte fertil, utan hon behöver ha hjälp för att bli gravid. Han har nämligen kommit på ett litet klistringsmedel som man kan föra upp. Ja. Och där lämnas vi för evigt i okunnighet om detta klistringsmedel. En del tittare kanske är tacksamma. Klistringsmedel. Ja, visst är det intressant. Mycket intressant. Nåväl. Nåväl, Marie. Du har länge varit sugen på att få berätta en historia här. Ämnet är bara: den bilden glömmer jag aldrig. Varsågod. Nej, jag glömmer aldrig den där morgonen när jag tittade ut genom fönstret. Och som alla andra morgnar så såg jag samma sceneri spela ut sig framför mina ögon. Det var den något ljusskygge fotografen i byn som medelst sin tama lilla örn som han alltid hade med sig i en liten kedja tog sitt kamouflerade kamera och stod och försökte spana in i kosmos för att täcka livets hemligheter. Vi vänder alla våra blickar mot Camilla Henman. Ja. Jag tyckte det var ut och såsade väldigt mycket. Nej. Där. Ja. Var det inte det? Det var han som var ute och såsade. Det är nog för språkligt, men det var mycket sy och så. Jag är bra på det själv, så jag vet ju hur man känner sig när det börjar såsa iväg. Alltså, jag var så fascinerad att jag har glömt både bilden, ämnet och vad programmet heter. Så jag har en känsla av att jag måste godkänna din protest faktiskt. Men det var mycket fascinerande. Ja. Det var oerhört inlevelsefullt. Du kan få en stilpoäng för det, Marie. Tack ska du ha. Jag måste ge ordet till Camilla alltså. För att annars får jag nog radionämnden på mig eller något i den stilen. Varsågod. Eller så får jag det när Camilla har börjat berätta. Det kan också inträffa. Varsågod, 30 sekunder. Det här är fotografen Howard som är en gammal klassisk fotograf som nu börjar närma sig 80-årsåldern. Och han är ute på en modefotografering. Egentligen så är han porträttfotograf, men han ägnar sig även åt modefotografering. Och ja, det var lite upprepning där mot slutet med modefotografering. Mode. Jag försöker hitta någonting som jag kan komma på som jag har varit med om. Jag tror inte det. Alltså det håller inte i det här sammanhanget. Nej, jag förstår. Jag vet hur det känns, Camilla. Carl-Jan, är du sugen på att berätta om det här? Ja, den här bilden glömmer jag ju aldrig. Fortsätt. Därför det är den androgyne kvinnliga fotografen Sirig von Klinkenström som har blivit överbjuden till USA att i byxor och kavaj nämligen fotografera den amerikanska presidenten. Och hon tog med sig en Värmlandsörn. Jaha, så där. Och det är den som sitter där på ryggen. Ja, jaha, då för att liksom ge lite extra uttryck i den amerikanska presidentens blick.
Varsågod, Carl-Johan. Han är praktslag idag. Ja, jag är hopplös alltså. Han är fullständigt hopplös. Vi har fördelat ordet hit och dit. Jag är inte riktigt säker på om jag gör rätt nu, men jag låter Camilla börja. Och ja, rubriken, Camilla, den är helt enkelt: Vem håller måttet? En minut, varsågod. Det här är en manlig modelltävling. Och det här är en av pojkarna som försöker träda upp på tronen efter Marcus Schenkenberg. Och då måste man naturligtvis vara väldigt omfångsrik över bröstkorgen. Och här står de då på rad, pojkarna. Det här är en som är framme då och ska bli måttagen. Och man mäter runt bröstet. Lite tvekan där. Lite såsigt. Jag ger en poäng. Det är mycket såsigt. Det är mycket såsigt i mina associationsbanor här. Hur blir man måttagen? Måttagen. Det är bara vi tjejer som kan jag visa dig. Jag förstår precis. All right. Det här börjar bli väldigt intressant. Men Marie har protesterat och hon har gjort det på rättan grund. Alltså, så du får faktiskt ta över berättelsen. Det här är min morbror Knut. Han håller verkligen måttet. Han var mitt stöd under hela min uppväxt. Han hade en liten bofick som hade samma namn som honom och som jag fick ta. Och vi hade väldigt kul med dem där. Vi gick ut i skogen och vi såg på fåglar och vi plockade bär och han läste sagor och han höll måttet. Vad handlar det här om? En man som håller måttet. Min Jaha, vem som håller måttet var ämnet. Ja, inte var jag i alla fall. Ja, men det var en väldigt intressant berättelse, återigen. Men Johan har protesterat. Ja, det gäller väl. Vad gäller det? Vad gäller? Ja, varför tryckte du? Avvikelse från ämnet. Ja, just det, självklart. Man måste motivera dig ibland. Och varsågod och visa vad du går för, herr Wahlström. Jag var bara 10 år gammal och led av den... Habba habba baba. Va? Habba habba baba. Vi säger så i vår familj. Han var bara. Vi säger så i vår familj. Jag har bara baba. Du har aldrig träffat Björn Borg. Jag tycker han försvarar sig väldigt bra. Ja. Han försvarar sig jättebra. Han får faktiskt fortsätta berätta det. Jag tyckte det var lite njugg där, Maria. Så. Ska man göra? Ja. På något annat sätt. Okay. Varsågod, Johan. Men jag led av en sjukdom som gjorde att jag såg mycket äldre ut. Därför gick jag till Carl Gerhard och försökte söka in vid hans teater. Jag såg när han började starta. Du ska inte titta på honom. Du får gå upp skolan med en gång. Ja. Jag tyckte att det var tvekan. Ja, det tyckte jag också. Carl-Johan får sin poäng. Han har 11 sekunder på sig. Sveriges köksmästarförening har utsett en tävling. Vem kan äta mest havgrynsgröt i Sveriges land? Och innan man då ställer upp på tävlingen måste man se om man håller måttet. Och vem man kan klassa in. Nu är det Marie igen alltså. Och det här börjar bli lite tjatigt. Jag satt i system. Det är en sekund kvar. Men all right, varför tryckte du? Jag tryckte för att det var en viss tvekan. En viss tvekan. En ordbluddring skulle man kunna säga. Ordbluddring, ja. Eller ordbladdring, eller bläddring. Men det var en tvekan. Jag ger dig en poäng. Och måhända behöver du mer än en sekund. Vi får se hur det går. Mått, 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 mått. Måttet är rågar. Ja. Mått, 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 mått. Slutar Maries berättelse. Hoppas att ni har mått gott. Ni som har tittat. Vem är det som har fått något i sitt protokoll? Och vem är det som har fått mest gott i sitt protokoll? Jo, det är Carl-Johan Granqvist som idag har varit oerhört på hugget. Och nu tar vi alla våra geléhallon och kastar över honom. Han älskar geléhallon och vi älskar att leka den här leken och hoppas att ni har haft roligt tillsammans med oss. Vi ses säkert igen, kanske om en vecka eller så, i det här programmet som heter Mungo. Tack allihopa, tack så mycket.